Jag tror vi står framför en gärningsman som vi tidigare aldrig har sett här uppe. Kiruna, Suède. J'ai reçu un appel d'un juge qui instruit le meurtre d'un Français là-bas. Ok. Den ni söker är osynlig. Som en spricka. Sacrifice. To sacrifice to the gods. Midnattssol. Seriestart på söndag i ettan.